Maria Wetterstrand, språkrör för Miljöpartiet. Klimat och miljö är ju årets hetaste ämne i Almedalen. Alla vill vara gröna, vilket från början är ert varumärke. Hur ser ni på den här utvecklingen? Jag tycker det är enormt positivt. Om jag bara hade fått önska för 10 år sedan vad som skulle vara den stora grejen på Almedalen, så skulle jag ju ha sagt miljö och klimat. Nu är det 100 seminarier som handlar om miljö och klimat. Jag tror jag har blivit tillfrågad om att komma på kanske i alla fall en fjärdedel av dem. Så jag har haft rätt mycket förfrågningar. Jag har inte alls kunnat göra så mycket som jag skulle ha önskat. Men när alla vill ha en del av er kärnfråga, hur ska ni profilera er? Vi är ju det parti som har den överlägset största trovärdigheten i miljöfrågor. Därför att människor vet att vi också engagerar oss för de här när de inte är på tidningarnas största rubriker. Så för oss så är det ju bara att vara med och diskutera och synas och se till att Miljöpartiet finns med i folks tankar kring de här frågorna. Och vi gynnas av att de här frågorna är högt upp på agendan och av att alla pratar om dem. Även företag som Bil Sweden, som jag kan tänka mig tidigare har varit lite av en bromskloss eller en motpol mot er, kör klimatseminarium i år. Tycker du att det är trovärdigt? Bil Sweden har ju ägnat en väldigt stor del av sina resurser åt att driva kampanjer mot de förslag som har inneburit en bra miljöutveckling. Så att de har mycket kvar för att övertyga mig om att de är engagerade på riktigt i klimatfrågan. Väldigt mycket kvar. Tror du att det är många företag som likt Bil Sweden försöker söka god PR nu under Almedalsveckan genom att snylta på miljöfrågan? Problemet med Bil Sweden, för att prata om det, är att de inte är ett företag, utan de anses vara en organisation utan vinstintresse. Därför kan de också till exempel driva helt osakliga reklamkampanjer med argument som egentligen inte är sanna, därför att de anses inte ha vinstintresse och kan alltså inte dömas inom marknadsdomstol. Behövs ni fortfarande när alla pratar om miljön? Det behövs ju ett parti som vågar stå för miljöfrågorna även när de inte är på rubrikerna, och som också vågar stå för det i den praktiska politiken. Och det är ju, tycker jag, det är lite ett problem idag att regeringen säger att klimatfrågan är viktig, men hittills har man inte kommit med ett enda förslag. Hösten får väl utvisa vad det är de egentligen står för. Då kommer en klimatproposition, det kommer en proposition om transporter och infrastruktur, det kommer en budgetproposition. Det här kommer vara väldigt viktiga signaler ifall vi ska ta vara på den här möjligheten som finns nu med det här stora intresset för klimatfrågan, om regeringen verkligen klarar av det.